var Susanne här igen och välkomna allihopa till veckans video, ny video med mig. Och den här gången att jag tänkte fortsätta visa en del av min mochi/silikonskushi-kollektion. Det är en större och sen resten är sådana små då. För de flesta silikonskushi som man köper, de brukar också vara ganska små. Och alla kostar ungefär samma, lika mycket. Den största är den här. En liten val. Och de här skurserna är, eller de här skurserna är väldigt stretchiga då. För att de är gjorda i silikon, så de är mer stretchiga än andra sorters skurser som finns. På grund av det material de är gjorda av. Men de blir också lätt smutsiga, så att jag rekommenderar att har ni såna här skurser så har de i förpackningen när ni inte håller på med dem, så att de inte blir förstörda. Oj, vad svårt att stänga lådan. Okej, den. Och sen har vi, vet jag inte exakt vad det här är för djur, men jag tror att det är någon form av björn eller någonting, tror jag. En blå björn, gissar jag på. Kan jag ha fel, men vissa djur är lite svårt att se ibland på sådana här. Och den här är väldigt sticky. Alla är inte det, men en del är det, en del är inte det. Lite olika. Och sen nästa är en ekorre. Jag har inte sett så där jättemånga ekorrar i såna här silikonskushis. Så jag har mest sett katter. De vanligaste är typ katter och pandor och tigrar. Och sådana där mån och sjöstjärn och typ kaniner. Det är de man ser liksom mest. Sen det finns det ju självklart andra djur också i såna här, men de ser man inte lika ofta, som till exempel krokodil, elefant och sådär, som man inte ser riktigt lika mycket. Säl ser man rätt ofta också i de här. Jag har fast en säl här. Och som sagt, alla de här är stretchiga då, som de gjorde alla i silikon. Men dra inte för hårt, för de kan faktiskt gå sönder. Så var lite rädd om era skurser om ni har. Jag är inne på lögnen att vara rädd om era grejer. Oavsett om ni är en vuxen samlare eller ett barn som samlar. Ja. Nästa är den här typiska, klassiska liggande katten. Jag har två stycken sådana, en vit och en grå. Den vita klassiska ser ut så här. Den har ett orange öra och ett svart öra och sen en liten prick på magen. Det är den vanligaste av de vita. Sen finns det andra sådana här vita med andra färger på öronen, och det har jag sett. Men det här är en av de vanligaste silikonskushis som finns. Och jag bestämde mig för att köpa två sådana här katter, för jag älskar katter och jag älskar skushis. De är väldigt söta de här, tycker jag. Tycker säkert ni också. Sen har vi två skushis kvar som jag ska visa. Här är en panda. Den här sorts panda silikonskushis har jag inte sett så jättemycket av. Jag har sett mest den här panda som är liksom lite längre, och sen är det liksom svart på ena änden och sen vit på den andra änden. Typ. Tydligen så finns det ganska många varianter på såna här små silikonskushis faktiskt. Har jag sett med andra som samlar på såna här. Alltså det är mest amerikanska samlare jag har sett dem. Men ja. Det kanske beror lite på, ja, vad man köper dem någonstans och så. Och sen den sista är också den här klassiska liggande katten, fast en grå då. Ser ut så. Som sagt, lika stretchig som de andra.
Det var allt jag hade för den här videon. Ursäkta att videon inte blev så himla lång då, men jag hoppas att ni tyckte om den. Ni kan som sagt då inte kommentera mina videos längre på grund av nya regler på YouTube. Glöm inte att sprid kärlek och inte hat, så syns vi i nästa video. I nästa vecka då. Förmodligen nästa tisdag då, som vanligt. Se till att ni följer mig på Instagram då, om ni vill prata med mig. Och kommentera vad ni tycker om mina videos och sådär, så blir det lite enklare. Och jag skriver som vanligt, ni kan också följa mig på Snapchat, men jag är mest aktiv på YouTube och Instagram. Och det kommer jag skriva i beskrivningen här nedanför, som jag brukar. Nu säger jag däremot hej då. Jag skjuter om er.